Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av min julkalender. Idag så ska vi spela Duck Hunt, Duck Life. Så nu kör vi. Ja. Och jag tror vi är det andra spelet. Ja, det andra spelet. Okej, okay, nu kör vi. Ikke pick. Welcome to Duck Life, World Champion. What do you like? Music. Hey, what's up? Blablabla. Så det som de sa här var att jag ska bli den bästa anken att springa. Så jag måste liksom träna upp mig för att liksom köra race och sånt. Så vi börjar med att försöka köra race då. Så det jag behöver är energi. Jag har inga pengar nu. Så för att få pengar måste man träna. Så nu kör vi. Så vi kör lite fly. Och nu börjar han bli trött. Okej, så vi fortsätter med att simma. Inte så jävligt än. Nej! Okej, nu är vi level 11. Och sen climbing också. Så är väl så är man. Så bara klättrar det här och så. Så, nu är den första träningsgrejen klar. Så jag är climb level 5, flying level 3, run level 4, swim level 11 och energy level 7. Så nu ska vi börja köra ett race. Det ser nog för bra ut det här. Åh, jag somnar. Okej, vi behöver träna lite mer. Så jag kommer tillbaka när jag har tränat. Okej, så nu har jag tränat ganska mycket. Så nu är jag 20 i climb, 12 i flying, 11 i run, 11 i swim och 10 i energy. Vi ska äta lite mer mat så vi kommer upp det. Så. Nu ska vi försöka vinna det här racet. Jag vann. Okej. Så. Det var det första. Vi ska se. Jag ska köpa så vi kommer. Kan ha lite höjlar. Jag ska träna lite till. Ska vi få grejer. Så nu har jag tränat ett litet tag. Och nu ska vi köra race igen. Och se om vi kan vinna. Oj. Så. Nu ska vi köra. Yes, jag vann. Vi kör nästa race också. Jag tror jag kanske är det. Så, och då är det dags för träning igen. Så, nu är vi tillbaka. Jag har kört klart England. Och jag ska börja på Egypten nu. Så jag har levlat alla till level 80 förutom energy, men det behöver man inte så mycket av. Men så nu ska jag köra Egypten racen. Så nu kör vi. Första matchen vunnen. Och vi vann den matchen också, såklart. Och nu är det Hawaii, sen är det Japan. Så nu ska jag börja träna igen och så kommer jag tillbaka. Så nu har jag tränat. Så nu är jag i level 110 och full level på energy. Så nu ska vi köra Hawaii.
in i mål. Yes, Japan kvar. Och det är semifinal och final. Damer och herrar, det har blivit damer och dags. Herrar, det har blivit final. Dags. Nu har jag liksom maxat. Nu har jag liksom, Martin måste ju designa oss först. Så ja. Perfekt, nu kan vi köra. Nu är det perfekt, ja. Nu kör vi. Undrar vem som kommer gynna det väldigt jämnt. Man ser typ att det bara är mig. Man ser ju, spänningen är ovillig. Ja. Yes, jag vann hela championshipen. You are the champion. But does it mean that the game is over? Oh no, there is still more still to come. Yeah. Ponytail hair, Japan paint, level editor, cheats, crown. Vi är inte klara med spel, men vi ska säga cheats. Lite evening, duck name, och pig, pre-seed, extreme training, black crown. Hoppas ni tyckte om det här avsnittet, eller man tömmer upp om ni tyckte det. Annars är det bra, så ja, vi hörs i nästa avsnitt. Hejdå!